3207 eller äh, matte 2A 3143. Förhörningarna är likformiga med stämsidorna x, y och z. Äh, vi börjar med x. De är likformiga, så den här och den där, deras förhållande är likadant med förhållande för den här sidan och den här sidan. Eh, många elever läser den här och sen tar de x. Många säger så här. Okej. Okay. Gånger 18 eh, x är lika med 25 kan vi 5 gånger 5 Årton är 6 gånger 3 och sen 30 är 5 gånger 6. Så ser ni att 6 kan man stryka, 5 kan man stryka, så har vi x är lika med 15. Så skriver de här 15. Och sen de ska lösa y, det är som jag säger nu, jag ska lösa i någonstans så här. Y dividerat med 21. Alltså deras förhållande är lika med, och sen plötsligt använder de 15, 18. Kanske det är okej. Okay. Men jag skulle avråda er att göra det. Jag skulle avråda att göra att ni ska använda den som är given, inte den som ni har räknat. Så ni har räknat 15. De har inte gett er den där värden ni har räknat. Men det är bra teknik när man löser nästan alla uppgifter är att ni, må, ni kan bara använda den som den, de har angivit i, i uppgiften. Och det är fortfarande 25 och. 30 30 Så att om vi multiplicerar med 21 Multiplicerar med 21 så har vi i är lika med. Den här blir 1. 25 fortfarande är 5 gånger 5 och 21 är 7 gånger 3 och den andra är 5 gånger 6. 6r Jag tar bort den. 6r kan man skriva som 3 gånger 2. Så att 5 och 5 stryker vi och 3 och 3 stryker vi. Så har vi 35 delat på 2, det är 17,5. Jag tror jag har inte skrivit min enhet. Det är jätteviktigt att man skriver enhet också. Eh, nu då. Eh, den tredje, z Motsvarande 24 deras förhållande är och den här är 25, 30 delat med 30. Om vi med 24 så har vi Z är lika med 25 är fortfarande 5 gånger 5 och 24 kan vi 6 gånger 4 och sen 5 gånger 6. Så de tar varandra. Så har vi Z lika med 20 cm. Det här, här sättet som jag läste nu är ett jättebra sätt att inte använda miniräknare. Bara penna och papper. Ska vi ta B? Vi har X, Y och Z som vi ska ta hand om. Vi ska börja med X där. Vi har X dividerat med motsvarande sida är där 70 är lika med. Lilla först, 48. Dubblerar med 84. Och sen multiplicerar vi med 70. Multiplicerar vi med 70, så har vi x är lika med. 48 kan man skriva som 12 multiplicerar med 4, sen 7 multiplicerar med 10. 84, det är dubbelt så många, så har vi 12 multiplicerar med. Då blir det 7, det inte dubbelt så mycket, nästan dubbelt så mycket. 8 är dubbelt, ja. 12 gånger 7, ja det är 84, ja precis. Så att vi har 12 som vi ska stryka, 7 som vi ska stryka, så har vi 40. Centimeter. Okej, ska vi titta på y då, så har vi y. där med 40. Alltså den här sidan är lika stor som, ä, har samma förhållande med den sidan. Eller motsvarande sidan där. Inte den här 24. Därför den minsta sidan där är z. Senare kan vi ta, använda den. Men kom ihåg att jag har börjat från det stora. Så jag måste börja från det stora som är 84. Dividerat med 48. Så har vi, om vi multiplicerar båda med 40. Multiplicerar båda med 40. Så har vi i är lika med. 84 är samma som 12 gånger 7. Sen har vi 40 är 4 gånger 10. Och sen 48 är samma sak som 12, det med 4. Så har vi 12, 12, 4, 4 så har vi 70 eh, cm. Ska vi titta på z då? Som vi har sagt, z är dividerat med 24. Vi började från stor också, så det måste vara 84 dividerat med 48. Eh, multiplicerar vi med 24. Multiplicerar vi med 24. Så har vi Z är lika med 48. är samma sak. Eh, 12. Nej, vi använder 84 direkt. Multiplicerar med 24. 48 är 24 gånger 2. Och det blir lättare. Så 24 och 24. Och sen 84 blir det 41 centimeter. Eller? Ja, 42, inte 41, förlåt. 42 centimeter. Därför är det 84, 42.